Varför då idag? Den 22, va? 22 april, lördag 11.17 är klockan. Vi startar vloggen lite sent, eller i alla fall innan lunch. Så nu blir det att peta i sig lite käk, sen ska vi springa Tough Viking idag. Det är dagens höjdpunkt. Vi väntar sällskap här om 45 minuter. Vi med team... Nej, jag vet inte vad vi tog faktiskt. Ja, sen beger vi oss mot Slottskogen 2 timmar innan start. Hämtar ut startgrejerna och sen klockan 10, sista gruppen är vi. Kör vi Tough Viking. Första gången för mig. Jag frysa arslet av mig i den isvaken. Den enda jag fruktar faktiskt, om jag ska vara ärlig. Sen finns det lite el och sånt också, men det överlever man. Förmodligen isvaken också där, men det blir väl den berömda pansarpungen som kommer fram där i all ära. Det här är det enda klippet tror jag som kommer vara nästan från kameran. Sen kommer vi ha mobilen med oss och filma resten av vloggen och GoPro då lite. Ska se om jag kan få filmat på banan där. Vi syns på banan och sen syns vi hemma med den. Nu kommer sällskapet. Oj, ladda lite nu innan loppet. Hemifrån, skulle starta klockan 3, vilket vi gjorde. Problemet var att jag hade satt på kameran, GoPro, den andra kameran, och omedvetet, så den har gått och tuggat på batteriet i princip. Så när jag skulle starta så hade den ingen batteri kvar alls, så det var bara att lägga den åt sidan och strunta i GoPro helt. Däremot hade vi några från familjen som filmade en hel del och tog lite bilder där, bara innan det här. Så det här är efter egentligen. Ja, det var de ni såg nu. Det gick bra, bättre än väntat faktiskt. Vi klarade alla hinder. Alla hinder gick jag igenom i alla fall och satte dem. Rampen var mitt mål egentligen att klara. Det var den största. Bra stöd från publiken och familjen. Ja, relativt bra väder. Ni ser ju själva solen skiner på. Däremot lite blåsigt, så fort man är blöt och det blåser så är det väldigt kallt. Vi tog oss igenom det och vi kommer göra det nästa år igen. Och förhoppningsvis en lite större grupp och lite mer vältränade och bättre kondition. Måste sluta säga. Medaljen är här i alla fall, så det blir att ta en dusch nu, få väcka allt det här.
All smuts från kroppen luktar gyttja allihopa. Och sen blir det och åker jag käka någonting lite senare där. Så vi syns i ett senare klipp. Och tillbaka, icke leriga, ombytta, duschade, fräscha. Så nu blir det käka lite mat. Vi får se vad det blir, se vad gänget pallar. Och gänget från Tough Viking där, så alla är helt utmattade. Men det blir väl någon grilltallrik eller något liknande. Kanske slinker in en OBS, men vi får se. Nej, inte 3 år, men 400 gram. Jag och han. 150 på mig här ikväll. Den här killen, han har inte ett skit. 150. På den här? Nej, men. Väldigt oseriöst så, men... jag var ju sexig belysning här. 48, a bad bitch calls. Nu är vi tillbaka, nu är vi hemma, nu är vi utslagna och alldeles förmättra. Nu ska jag börja varenda mening med nu och nu avslutar vi vloggen här. Så nu får jag tacka för att ni tittar och till er som är med på Tough Viking idag, tack för stödet, för er som var där att titta och tack för en fantastisk dag till er som är med och medverkar och sprang. Och ja, riktigt bra initiativ, riktigt kul. Vi kör igen nästa år. Laddar med ett ännu vassare team och lite bättre kondition. Så rundar vi av för idag och så förväntar vi oss en äcklig träningsverk imorgon. Och ja, det är inget mer rock. Det är en like, där får ni jättegärna droppa. Ni får jättegärna prenumerera om ni tycker om de här videosen. Så jag vet att de uppskattas, för då fortsätter jag självklart med dem. Tack för att ni tittade, vi syns i nästa vlogg.